Vi har akkurat byggt upp. Rásin har funnet undervisningsøler og verste. Vi har rævlig gode omstår inni det. Endamålet her at du skal lære til livet. Klare det bedre. Og det uansett om du tar menneskene eller du saler det oppgjørende eller hva det så det samme spillereglene galdende i samfunnet. Det har vært 18 plus. Vi bygger opp på det gamla som man säger för inom sjukvårdsserviserna till rårenlighet och regelmässighet. Vi kallar vi kipa om dagliga för lövne, mycket om telefon, nusslo och internet nusslo överhuvud. Vi arbetar också öland vi rörslo i idrotte och svimning. Nämligen har arbetarröster och en vecka sen. Och i koksböterna lär du att vaska kläder och köpa in och göra mat. Och göra mästaratlan och planlägga vikna för att vi annars skulle äta. Och täcka bord och vaska upp och allt det som här klarar. Så har du typiskt välvärd. Vi får in i fitnesssektor och vänja maskiner. Här är det få sitt egna vänjningsprogram. Och att det här är individuellt. Och mycket där det dynamiska funtor och de kommer till åren att de har några ytcher eller några bröjtingar av skrånne, lära att ha fund och att stanna fram, planlägga. Fortsatt det röjningar vi lär att göra röj och hålla huset, vi gör huset röjt själva till en parster av skolagångarna. De skulle upp på morgonen själva vid sin egna veckare och möta upp. Och de som har arbetat morgonnatten må fylla upp en hinne. De har arbetat av att göra morgonnatten till hinne. Och har rutan av. Och de är ena veckor i sen. Det är alltid närmare som gör tingene inne här. Vi vill ha in och jobb efter törr. Och så är det innan fyra. Så då tror jag kanske vi skilja klockor. Eller vi tar perspektiv. Så här har vi att hjälpa an så kunde hjälpa där till att klara det praktiskt ut i livet, men vi inte då att det kanske så väl. Kan nu spela visionlöj. Så vi har också en kreativ ting så när man ett skulle är sammanskruva av att vi utför vid research skulle vi akkurat vid hotell. Vi pitchar spekla mer ut så att du har möjlighet till att få undervisning i skolan och in i ösning och spela gitarr, klaver, synja, trummor eller vad det kan vara. Alla har vi inte samma törr. Så det är väldigt imiskt att det är vi kan vara fokusöka. Tar närmare som erfarna ut från oss. Ser när öliga gläfir ösne parasport som för uttalanda vi närmare följer att åkara närmare har finns öliga eka vi bagagerna så att de klarar sig förhållsvis bättre ute än de som kanske inte har varit i jobbet. Vi söker oss nu en otroligt stora jävliga bröjting från att jag närmare börjar jobbet vid praktiskt på förlagen och till det för utåt i hinnan så är det öliga med. Det söker vi och det är vi öliga stolta och det är så jävla stort att arbeta outside.